Slagredaksjonen er altså nå I dag I Stockholm, hvor vi er I Stockholms storskue, hvor den svenske vinneren skal kåres. Vi går inn og sjekker ut hva svenske artister vet om norsk Grand Prix-historie. Jeg tenkte liksom, du jo kjent I Norge for å ha vunnet Grand Prix, men du også kjent fordi du sitter I denne her panelen. Ja, just det, precis. Så jeg tenkte jeg skulle teste bare litt sånn her norsk Grand Prix-kunnskap. Aha, hjelp! Så nå får vi se hva du kan. Ja. Ja. Jeg kan starte veldig enkelt. Ja. I hvilket år vant Bobby Sox? Ja, hvilket år var dette? 80... Norsk slag, da. Hvor mye kan du om det? Ja, jeg vet en som skrev Rasmus Høgset Looking for Love 2001. Han heter Jani Hansen. Precis. Kjempebra. Där kom den. Ja, alltså jag funderar på om det var måste tänka vad sa hon 85. Norge vant ju och så 1985. Okej. Vet du vad vem som vant och vad låten heter? Nej, jag är ledsen. Jag kommer de gamla låtarna kommer bara ihåg John Tegen och han kom sist. Ja. Men vem vann? Nej, jag kommer inte ihåg. Du gör det. Nej, jag är skuffad. Nej, jag är väldigt skuffad. Ja, jag förstår. Jag har hållit måste och så husker du ikke Bobby Sox? Ja, självklart. Svinge. Ja. Men Norge har vunnit ett år till. I 1995. Ja, det eller var helt vinnerlåten. Nocturne og La det svinge har samme låtskriver. Hvem det? Ja, han träffade jag förra vintern på Gran Canaria. Ja. Och vad heter snubben? Jag kommer inte riktigt ihåg. Vet du vad Norges bidrag I år heter? Inte, har inte en aning. Men jag minns inte vinnarlåten. Nocturne. Just det. Det var väldigt snygg. Ja. Nej, jag det här går eminente Grand Prix-kontrollist. Ja, jag vet. Rolf Løven. Rolf Løven. Och då är det sista. Förlåt Rolf. En strof av låten kan jag gärna synge. Ja. Eller gärna två. Gärna två, ja. From the sun in the south to the ice in the north I love Europe. A party's going on, and we are invited. I love Europe. This is the place for you and me. We're a part of one big family. Norge har kåret en vinner. Hva heter sangen, og hva heter artisten? Ingen aning. Du har tyvärr inte følt med. Vet du hva Norges vinnerlåt heter I år? Nej, ingen aning. Oh, I don't lie like a star, like a hero. Love will survive. Det ska bli spännande att höra er låt.